Det är jag. Är det inte du? Ja, i alla fall. Jag satte på ugnen. Ugnen står på... Där, upp och ner. Och 200 grader. Det blir varmt. Jag har lagt en kyckling här. Tjena. Tja. Läget? Det är bra, själv. Det är bra, jag... Snackar vi med Ako om vikten på liksom, torsk och allting. Vad är det, före tillagning eller efter? Före. Ja, du vet att jag under hela dieten har mätt efter tillagning på allting. Ja, det är det. Vad sa du? Ja, det blir ju lite mindre när man har tillagat det. Ja, för torsken när jag tillagade den blev ju, alltså jag typ fick ha 500 gram torsk blir typ 200 gram efter man har haft den i ugnen. Ja. Men kycklingar det är ju typ samma. Nej, lite mindre. Lite mindre, men lite. Men då väger allting innan och så... Ja. Men potatisen och allting... Ja, skitsamma väger allting innan. Ja, det, vi löser detta. Jag måste bli hård. Hej då. Då får vi se vad ni vill ta. Fint, men... Ja, det är lugnt, det är lugnt. Ha det så bra, så hörs vi till helgen. Ja, tja. Ja, vi kan inte ta med hela det där. Nej. Det är ett jävla tråkiga samtal med Chris. Du får klippa. Ja, jag har klippt. Jag har klippt. Jag har det där klippt innan du ens tänkte på det. Ja, det är kul. Nej, fan, ja. Hur går det med Larsson? Ja, hur går det med att lika nakna kocken? Va? Det går jättebra faktiskt. Okej. Okay. Hur går det med Doris? Inte hemma. Fan, det har min guldfisk. Hon lämnar. Hon är på öppet list. Det blir kul då. Ja. Och nu gör vi klyft potatis. Varför just klyft potatis? Det är så jävla gott. Precis. Nej. Nej. Kul. Här är potatisen. Det ser ut som pommes frites. Ja, hur gott är inte det här? Ta lite. Kolla den här då. Pommes frites. Ta lite olika kryddor. Pommes frites. Jag kör grillkrydda, pommes och paprika. Ja, nu är ganska paprika. Fan. När jag bodde där, det var paprika på allt. Det är jävligt gott alltså. Ja, det ser vi. Har du varit på ordentligt? Vad inte bli. Wow. Helvete, du har ju 200 gram kolhydrater här. Det är ingen kolhydrater i kryddor. Jag vet. Men det blir så mycket du tar så blir det typ det. Ja, men du får ju dela upp det på alla de här. Ja, sen. Skaka rumpan. Den feta nakenkocken. Varför inte du? Nej, jo, nej. Ser du ut som det är klart idag? Jävla idiot. Fan. Men fan, det, jag har inga kryddor. Jag har inga kryddor. Jag har jättemycket kryddor. Sänker den här ner till 125. Det är bra att jag bara en hand. Jag tänker ha den. Här har vi den. Chipspåsen. Chipspåsen. Julafton redan. Det här är julafton.
vart var du handla idag då? Var du på Hemköp? Det här köpte jag faktiskt på Dagslivs. Mm-hmm. Det här är bra grejer. Jättenöjd. Det är som ett barn. Ja, men du, det... Det här är så jävla gott. Det är så himla gott. Hur gott det här är. Ni fattar inte hur gott det är. Folk snackar om att glass och sånt är gott. Det här är... Det här slår färsk lax. En Ben & Jerry. Ja. Ja, oh, nej, nej. Du har ju Ben & Jerry där. Va? Laxen heter väl Ben & Jerry? Ben & Jerry. Ben & Laxen kryddar jag med citron, peppar. Det är enda kryddan. Så... Jättebra. Får inte säga att dra fram en sån här kurdisk specialkrydda som din pappa hämtat den? Bara var så coolt, bara överraska. Du kör det tråkiga så här. Skitkrydda. Jag är så van med den här citronen. Ja, nu ska ni få se hur mycket skit han drar på. Det är ganska lagom. Det är lagom. Hur mycket har du jag har sett när du kryddar? Det är bara kryddor du äter. Nej, nej. Jag tar det lugnt med sånt. Tar det lugnt? Jag vill känna smaken av fisken. Jag vill inte känna en massa kryddor. Vad jag köper en lax för att smaka på citronpeppar. Jag köper en lax om jag vill äta lax, eller? Idiot. Du, jag har sett hur du lagar mat. Det har du inte alls tydligen. Den där. Och den där. Voilà. Ja, den kan du stänga av. Äter din jävla. Här har du Marcus. Vad mycket. Törsk. Hur går det här då? Från västkusten. Du vill inte känna. Det är bara kryddor där. Nej. Gå och ät din gröt. Ja, faktiskt. Jag har tagit ut laxen. Så Marcus är inte kvar, han ska börja jobba. Så vi får se hur det blir. Det som är enkelt när det är skinn, det är att man bara kan dra den här under och så får man bort allt skinn så bara man får. Det är inte lätt att filma och göra det här samtidigt. Marcus, fan, vart är du? Behöver du?